Hallå, hallå, The Jinx och välkomna till 90GQ. Idag ska vi ut på ett litet äventyr. Vi ska se här, ska vi ha med oss den picken? Det är ju Fortune. Dry on that, va? Vi skulle förvisso, vi kan ta med den, vi kan ta med den. Så gör vi. Vi ska ha lite käk. Vi har lite sådana vi kan göra, lite bröd. Vi ska ut på en liten rundtur. Så vi ser hur lång tid det tar. Vad är det mer jag behöver med mig? Vi ska ha lite diamanter ska vi ha med oss. Vi tar med alltihop det. Det kan vi göra. Så och där. Så. Nu ska vi se. Diamanterna är med oss. Är det något mer? Vi behöver göra ett svärd. Vi kan göra två svärd. Kan vi göra. Jag tror vi har dem här. Har vi så. Boom. Boom, chakalak. De tar vi med oss också. Brödet har vi där. Höt lägger vi in. Så, vi har. Nu ska vi se. Vi har dem med oss. Vi har dem med oss. Vi ska sova. Sådär. Nu. Så. Då är det äntligen där. Vi hade allting där. Vi har dem. Så. Vi behöver inte ha något mer med oss. Tror jag inte. Nej. Vi sticker. Vi ska bort till spån. Frågan är. Så som vi gjorde här så hamnade vi ju där borta. Då kom vi ut där. Jag tror det går fortare om vi tar portalen här bort till så. Ska vi se. Så kommer vi hit. Och då hamnade ju vi öken fri att skaffa sand i. Och så kom vi hit däråt. Det vi ska in här. Här ska vi in. Först. Så då kommer hit. En creeper sprängde bort. Ja, men det har kommit bort nu igen. Vi ska in här och där stänger vi. Så. Frågan är. Ja, vi springer bort och kolla. Om de har upptäckt buset. There is TV. Hallå. Ska vi se om de har. Vad står det här? Öppna. Jo då. De har upptäckt buset. Vi får akta oss där nu. Flytta på dig får. Annars blir du en tacka. En får tacka. Nej, skämt sig. Vi ska in här. Så. Diamant. Nej, vi väntar lite med dem. Den ska in där. Så. Och de. Så. Nej! Jo! Vi har ju den där. Så. Vi ska bort till main spawn. Jag har inte lärt mig namnen riktigt än. Men. Vi ska se. Så. Där är den. Men vi åker. Vi sätter igång. Det är direkt. Hej hopp! Vi ses på andra sidan. Om vi ser så där borta. Hej så länge. Så där. Då tror jag vi var framme här. En liten resa på en. Ett par minuter. Nu ska vi se. Vi har. Du. Nej, vi ska ner här. Så här är det. Vi springer ju fram och tillbaka i spån hela tiden. Och vi bor ju väldigt höga berg. Jag ska säga, Nereffia. Och vi bor, som sagt, vi bor i ganska höga berg. Och det är ganska jobbigt att ta sig upp och ta sig ner. Och sådana grejer. Glöm inte läsa bla bla bla. De har väl läst. Så jag tänkte att vi ska försöka få tag på lite. Vad heter det?
Enderpearls. Men först ska vi springa in här i Evelyns ullfabrik. Ska vi se, har vi någon rosa? Oh! Då är frågan, vad är för pris? En diamant. En diamant för 2 stacks valfri färg. Lägg pengarna i kistan för ullen. Va? Ja, va? Lägg pengarna i kistan. Du tar ullen ifrån. Ah, kolla, den är sneså. Det var nog jag som gjorde det. Vi behöver 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi tar alla stäcksäckar. Så då är det ju 3 diamanter. Då ska du in 3 diamanter. Där, så. Perfekt, för det var väl en diamant för 2 stacks. Där, oj. Den vita borde ju vara billigare, kan man ju tycka. Ja, men nu har vi den. Och vi la inte ner dem där. Varför gjorde vi inte det? Så, tack så mycket. Perfekt, bunk. Nu ska vi ta oss upp här uppe på den här lilla tågstationen. Sen ska vi åka här. Vi ska hitåt. Tror jag. Vi kan se om vi kommer ihåg det. Första gången jag åker den här. Så kommer man hit. Då trycker vi på planera att lämna en rita. Så tar vänster här. Den. Så då ska vi åka häråt. Det är perfekt. Och så börjar det bli natt. Aj, aj, aj. Vi måste klara detta ändå. Så det är ganska fint att åka så här ibland. Här ska vi bort och då kommer vi ner i denna. Och då ska vi åka där. Då kommer vi hit bort. Och så kommer vi... Oh, nej! Du, din... Vad händer nu? Nej, nej. Min lilla son, kom igen. Gör vi så? Tack. det var inte så, tror jag inte vi skulle göra. Eller är det här åt vi kommer? Den där. Nej, vänta. Aj, jag glömde bränna dem. Aj, aj, aj. Och där kan vi ta några potäter. Sådär. Så får vi se hur länge vår mat räcker. Upp här ska vi i alla fall, tror jag. Jag vet inte. Jag har sett en gammal film från av X-Ways där han springer till dit. Nu ska vi se. Den går... Här har vi ettan. Tvåan. Hello, Sombert. Så vi tar och åker här. Får vi se var vi kommer. Jag tror det är häråt i alla fall. Åh, kolla. En liten creeper. När försvann han? Han despawnade. Kom igen då. Oh, sådär. Jag har ingen som helst aning. Det här går ju väldigt... Kom igen då. Och sen är det 25 mil till nästa. Den här båten. Kom igen. Sen åkte han igenom där, tror jag. Jag har noll koll här. Men vi ska bort till Enderman farmen. Jag tror att det finns en snabbare väg till det. Vad står det här? Jag hann inte se. Det var för mörkt. Oh, snyggt. Snajsigt. En sån mur skulle det vara runt hela här. Utanpå det där. Här borta verkar det vara något stopp av något slag. Och en sväng in ska det vara. Här ska det. 30 någonting. Nej, jag hinner fasen inte läsa alltså.
Och här har vi den. Och då trycker vi... Vad står det här? Roadport tillbaka. Murvägen vänster håll. Vi gör så. Sen sticker vi in här. Här sprang han ut. Pilbågsgubbe. Vi sticker. Aj! Awesome birds. Nu är vi utanför murarna här. Ner här var det. Oh, kolla. Frågan är om det är denna enda portalen som gäller fortfarande. The end. Kolla. De är säng. Vi ska inte sova i sängen. Ska vi se. Har vi någon mat här? Jag kan bara låna lite. Jag kan ta lite såna. Det kan alltid vara bra att ha. Mhm. Där. Här är en trappa. Eller var det ifrån vi kom? Där var det ju. Var går du då, min lille vän? Nej. Så, vi hoppar ner så får vi se var vi tar vägen. Oh. Gammal och seg Enderman farm. Du, din buse. Ny och ultrasnabb Enderman farm. Hit bort ska vi. Så nu ska vi se. Nu ska vi se. Du. Här borta ska det finnas enderbollar ska, i alla fall. Och man kan få snabb XP av det också. Vi ska se. Och vi har ingen mat. Och då är frågan. Vi måste ta oss tillbaka till enderportalen där uppe. Och då kommer vi direkt hem. Men då har vi vår hacka i den. Men vi har enderbollar. Mm. Så jag tror det funkar ganska bra. Min idé. Mm. Oj, jag skvätter vatten i näsan. Här borta. Ja, ah, just det. Här ska vi gå ner. Har vi en liten sådan. Oh. Aha, fick bus. Bus i huvudet fick jag nu. Så. Hur ska vi se. Jag läste lite kommentarer med, eller jag läser ju alla kommentarer. Det var någon som hade blivit lite arg för att jag hade busat med fingern. Med all rätt, jag hade också blivit arg. Men det är ju så att figgen, jag och Whippet. Hostar det den. Den är den lite också. Så. Det var lite värre. Jo, vi har liksom en agreement mellan varandra. Att det är helt okej att busa med varandra. Vad står det här? Kalles andra kista. Låda, ge fan. Vad har de? Oh, vi kanske skulle gjort lite böcker. Här ska vi se. Fortune Book 6. Oh, ho, ho. Silk Touch bok. 64 iron. En sån skulle vi behöva. Det är ingen iron. Alla andra böcker ner på block. Om en silkbok har flera en chans. Gäller fortfarande 6-4-1. Men då är frågan. Vad gäller här? Finns det någon? Finns det någon sådär? Ifall. Jag dör här nu. Så lägger vi ner de grejerna där. Då ska vi se. Vad gör de här? Ingenting. Vad gör de här? Ingenting. Så då får vi upp XP lite också. Vi får lite enderbollar. Svinbra. Och då kan vi även få upp lite XP. Så vi kan enchanta. Men vet ni vad? Jag har glömt mina... Den här blåa. Vad är de heter? Lapisen. För det behöver man ju nu när man enchantar ju. För kolla här. Vi behöver, dels behöver vi ska enchanta och så behöver lapis. Tre stycken på en 64. Och det finns ju ingen kista här som heter... Oh, hallå! Hej då! Finns det ingen sån här kista som bara har
ändebolla här. Skulle man inte kunna bara ta lite ändebolla där? Nej. Vi samlar ihop våra egna bollar. Det var en sån som hoppar ut där. Så. Dit. Åh, jag älskar ändebollar. Jag kan knappt spela utan ändebollar. Faktiskt. Frågan är varför det inte kommer några endermites på dem här. Är det för att endermitesen inte spånar på de här? Solsand. Slowsand. Hallå? Kan det vara så? Ingen av dem. Skriv i kommentaren om ni vet det. Varför kommer det inga endermites? Det är de där små lila råttorna. Sån som vi såg när vi hoppade ner i spånen där borta. Sådär. Det här funkar ju ganska bra. Nu är mitt svärd sönder. Kan man inte köpa böcker eller något sånt här då? Eller, oh yes, icke ens vad rädd jag blev. Är det inte någon som... Här. Jag vill ha... Jag tar tre lapp så han så får han... Han kan få en diamant. Jag vet inte vem den är. Och så tar vi... Nio. Jag tar nio lappis för en diamant. Okej. Okay. Så, då ska vi se. Vi ska ta den. Vad kan vi få på denna? Siltouch. På en hack... Sån. Oh my freaking god, det var ju värd hur många diamanter som helst. Fast, vad bra. I'm happy. Då är frågan, ska vi göra, nej men då har vi ingen sån, har vi någon som har en sådan, ja. Jag lånar den lite grann. För nu behöver jag en här borta. Där, precis framför ögonen har jag den. Vi ska göra ett svärd med. Så vi behöver lite mer. En balls. Eller XP menar jag. Så. Så. Så ja. Och då skickas de andra ut. Och då ska vi se. Här, då tar vi den. Och vad kan vi få? Sharpness 2, Sharpness 1, Bane of... Ni skojar med mig. Sharpness 2, Sharpness 1, Sharpness 2. Är det bara den på den så spyr jag. Är det bara Aetheroports 4 på den nu, då spyr jag fan på den. Vilken skit. Jag kunde i alla fall fått looting eller någonting. Men, vi ska se här. Har han Fortune-bok, alla andra böcker, 8 iron per bok. Flame, Infinity, Protection, 1 Flame, Silk Touch, Fortune. Inga. Jag vill ha här. Respiration. Jag skulle ha haft så man kan springa i vatten. Yes, jag kan fot med. Lure 2. Har vi ingenting. Och här ska jag tillbringa en bra stund. Men vi tar och springer tillbaka. Nu har vi fått lite ändbollar. Men jag tror fasen att vi kan ta några här. För jag vet inte om de fylls på. Annars får jag komma tillbaka med dem där. Vi behöver ändebollar i alla fall. Men vi har ingen mat, vi får ta den här. Tjena!
Jag ska inte titta det i ansiktet. Fy fan, vad är det jag blev? Men han spånade precis där nere. Frågan är hur man ska lösa det då. Oh! Jag kastade såna. Det var inte bra. Icke bra. Men vi healade upp i alla fall. Så det är frågan. Nu ska vi ta oss till portalen. Hoppa i så kommer vi hem. Så är det inte. Jag tror min plan ska funka i alla fall. I och med att jag sov i sängen hemma. Precis. Jag vet inte om jag gjorde det i inspelning, men strax innan i alla fall. Det var nog strax innan, för det var väl ljust när vi började. Jag kommer fasen inte ihåg. Kan vi springa då? Får vi se. Hur... Det är rätt bra bit. Det är väl 128 block eller någonting sånt där, tror jag. Fram, tillbaka. Mm. Hur länge har vi spelat in då? 23, 24 minuter någonstans där skulle jag tro. Jag har glömt klockan. Men det är ganska lagom här. Nu ska vi se, nu ska vi se. Då är vi ganska, då är vi nära här. Så, då har vi dem. Gammal och seg Enderman fan. Så då är det nog här borta vi ska. Som sagt, jag har ingen aning. Men jag tror, jag antar och misstänker att det är här borta. Här ser det ut att vara någon slags trappa av något slag med lite gräs. Så här hoppar vi upp. Jag antar att de har byggt inat och byggt att det är ett snyggt litet tempel eller någonting. Annars kan det bli ett litet projekt vi kanske kan göra i så fall. Jag har inte vet, eller jag pratar som en groda. Nej, titta. Man kommer ut direkt där. Hoppa i. Får vi eftertexterna till Minecraft. Ni som inte har klarat draken och Minecraft. Så ser det ut så här. Då kommer Minecraft-loggan och det kommer lite text och vilka som har gjort och allt det där. Jag trycker på escape. Och vi kommer hem. Och spånar man där man har sängen. Det är ju helt perfekt. Och ni som inte vet vad man kan göra med enderbollar då. Vi tar och äter. Så kan man göra. För det tar, det, man kastar iväg en sån här. Om jag vill ta mig upp dit till exempel. Kastar jag en boll. Boink. Då kommer jag hit. Där den landar. Så där var huset. Och där. Så då kan vi, till exempel om vi ska bort dit nu. Så tjup. Så är vi hemma. Med de orden, eller det här lilla äventyret, så vill jag tacka för mig idag. Det var faktiskt ett riktigt, riktigt roligt avsnitt. Faktiskt. Så, då ska vi se. Var ska vi placera dem här nu då? Och där börjar klia i näsan. Vi har ju ingenstans nu att ha våra grejer. Så vi får faktiskt... Var är min hacka nu då? Skitsamma. Jag sätter dem här borta så länge. Tjup, tjup. Så! Där har vi en bollarna. Skitpå! Jag tackar för mig, så ses vi nästa avsnitt. Hejdå!